行啊，雷尼山呢？Hallå vi! Idag ska jag göra någonting väldigt, väldigt kul som jag har tänkt på att göra jättelänge. Är du ny här? Välkommen hit. Monica heter jag. Häng med här in i mitt laboratorium. Vi ska göra egen ansiktsolja har jag tänkt. För ett tag sedan så gjorde jag egen C-vitaminolja. Jag kan länka den här videon här under om du inte har sett den videon. Och jag fick då mer smak för det här med att göra egen hudvård. Så idag ska jag göra egen ansiktsolja. Jag har ju ingen aning om riktigt vad det är jag håller på med, så att jag har fått lite hjälp och mäta upp en ansiktsolja. Jag har fått ett recept på det. Så vi ska ha en sån här pipettflaska och lite sån här blandverktyg och en sån här liten, vad heter det här? En sån här hällgrej. Och vi hoppar väl direkt in i det och så gör vi den här oljan helt enkelt. Jag älskar ju den här Akos ansiktsolja. Den är ju min absoluta favoritolja till ansiktet och jag tänker att jag kanske inte riktigt får till den exakt lika bra, men man vet ju aldrig. Den kanske blir ännu bättre. Så vi måste ju bara testa det här. Jag har som sagt fått hjälp eftersom det här är första gången jag gör det här, så jag har liksom ingen koll på riktigt vad jag gör, så att jag har liksom tagit lite professionell hjälp här och fått ett recept. Och tydligen så ska man börja med arganolja. Så det här är 10 ml arganolja. Och jag kan säga att de här oljorna, de är helt doftfria. Sen har vi jojobaolja. 10 ml ska det vara också. Oj, det här var en ganska trög och väldigt gul olja. Också ingen doft. Det är en exklusiv olja som är rik på Omega 9. Kompatibel med huden. Ja, det var ju, det var ju bra. Vilket gör att den ger en djup absorption och har balanserande effekt för hudens talgproduktion. Jaha, vidare då så ska det vara då nyponfröolja. Och det innehåller omega 3, vitamin A och vitamin C som är kända för att ge huden en vacker lyster. Det vill vi ha. Oj, den här var ju väldigt färggrann. Nyponfröolja. Kolla färgen. Då ska vi se. Då ska vi ha havtornsolja. Och det här ska vara då 2 ml. Ja, den här har faktiskt en liten svag doft av havtorn. Oj, vilken färg. Det var verkligen havtorn. Så här intensivt orange. Och havtornsolja, den är rik på vitaminer, skyddande antioxidanter och sällsynta omega 7 med goda anti-aging-effekt. Ja, jag kommer bli så anti-aged här. Och sen har vi då slutligen E-vitamin. Det är ett antioxidantmedel som hindrar oljorna från att oxidera och stimulerar upptaget av syre, vilket gör att blodcirkulationen och sårläkning förbättras. Oj, den var väldigt seg den här oljan. Jag tror jag ställer den här upp och ner så att jag verkligen får ut allting. Så nu ska ju det här blandas ordentligt. Och som jag har förstått det så kan man tillsätta en doft om man vill. Den här gången har jag valt att inte göra det för att jag är inte riktigt van att jobba med det här. Och för mig gör det ingenting om
om oljan inte har någon doft eller inte. Det kan ju bara vara en fördel att den är doftfri. Ska se om vi får ut det sista. Ja, det kommer en liten dyrbar droppe där. Så där, nu har jag blandat väl. Nu ska jag hälla över det på den här pipettflaskan här. Tratt heter det ju såklart. Den är otroligt fin färg den här. Den är ganska seg oljan. Kan inte hälla allting på en gång. Den här AK-oljan som jag har och säkert halva Sverige. Den är ju lätt parfymerad. Den doftar ju så himla gott den där. Den doftar, den är som så lyxig fast den är så bra prissatt den där oljan. Och jag har ingenting emot att det doftar. Så jag tror att jag ska som nästa steg försöka att ta reda på vad man skulle kunna ha för någon doft i den här. Så där, nu har vi gjort vår egen ansiktsolja. Nu återstår bara att testa den här. Nu ska den här ha en hållbarhet på upp till 6 månader. Och jag kommer då lätt att använda upp, om den är bra vill säga, den på 6 månader. Ja, spännande det här. Vilken konsistens den fick. Jag kanske måste ha med brillorna. Då man gör den här oljan så är det ju lätt att tro att den blir liksom så här oljig och seg. Det blir den inte. Den går jättebra in i huden. Men vad roligt det här var. Jag gjorde ju som sagt var i min första sån här video C-vitamin serum. Det var inte jag lika nöjd med. C-vitaminserumet funkade jättebra. C-vitamin har ju väldigt goda egenskaper på huden, liksom och jämnar ut hudtoner och sådär. Men det här, jag vet inte om det var receptet eller om C-vitaminserum är så här. Jag använder inte särskilt mycket serum, eller jag typ använder inte alls. Jag är väldigt mycket för att smörja liksom så här, oljer och hudkräm och alltså hud ansiktsmasker och sånt där. Det är min grej verkligen. Men jag ville testa det här med serum. Men jag tyckte inte att den var så bra. För att den blev kladdig på huden och jag fixar inte det. Jag fixar inte det där. Den liksom måste dra in ordentligt. Den här drog in ordentligt. Och jag känner mig jättenöjd med den här. Det här var så roligt och jag kan rekommendera verkligen att göra det här. Jag skriver receptet här nere i beskrivningen och tillsammans, jag kan länka också videon som sagt, den förra videon där nere, så kan du kolla på den om du är intresserad av att göra sånt där serum. Det är så många som gör det där C-vitaminserumet och det är superpopulärt. Så att jag betvivlar verkligen inte att den är... Den är säkert väldigt, väldigt bra. Man får testa sig fram helt enkelt. Det är billigt att göra och det är enkelt att göra, så det är ju bara att testa. Och det receptet finns ju också länkat under den videon. Ja, men det var allt för det här. Det här är ju med hudvård, det är ju så kul. Undrar vad jag ska hitta på nästa gång. Vem vet? Men på tal om att hitta på saker. Jag har ju varit lite upptagen. Om du kollar här, jag håller på att lära mig att tillverka doftljus. Det är inte helt lätt. Det är en hel liten vetenskap faktiskt. Så att jag har varit väldigt upptagen och haft forskarhatten på mig och glasögonen och allt det här i flera veckors tid nu känns det som. Men nu börjar jag snart att få koll på det här. Så om du vill kan du gå in på min nya Instagram-sida där jag kommer att lägga upp de här ljusen så småningom. Jag kommer att sälja ljusen, det är min tanke. Vi får väl se, det blir bara en liten hobbygrej som
så att jag kan fortsätta bara så att jag kan fortsätta att göra mer ljus. Det är så himla kul. Jag älskar ju att baka. Jag är ju gammal bagare och konditor. Och det här med att baka nu för tiden, det är ju ingen som äter det man bakar för det första. Och det här med att göra ljus, det är som att baka. Det är som att jag får vara konditor igen. Det är jätteroligt. Och så behöver man inte äta upp det, för att jag tycker inte ens om bakverk. Så det här är liksom en match made in heaven. Så gå gärna in på Instagram-sidan och håll utkik, för där kommer jag snart att lägga upp ljus. Jag vet inte riktigt när, men då jag får till det helt enkelt. För att man måste testa och testa och testa. Man har som ett helt så här laboratorium hemma för att testa så att det blir verkligen rätt. Ja. Ja, det var det. Vad kul att få göra en video igen. Hoppas vi ses snart. Okej, ha det bra. Hej då!